Jag började med galoppsporten för att jag hade en kompis som hittade en praktikplats här på Åby Park och frågade om jag ville hänga med när vi hade praktik från grundskolan då i 2 veckor. Så hittade vi Caroline Malmborg som står här på banan och spenderade 2 veckor och såg hur de jobbade på förmiddagarna. Och jag fastnade för det. Ponnygaloppen la en jättebra grund för mig. Jag fick lite tankeställning hur det skulle vara och jag fick in en liten idé om hur det skulle bli att frida stora hästar i lopp. Så jag tog ut amatörlicens efter det och jag hade jättestor nytta av ponnygaloppen. När jag fick rida amatörlopp senare så hade jag gjort något liknande i alla fall. Det var bättre än att inte komma från någonting alls. Det gjorde vägen lite lättare. Min första vinst som lärling var på Spirit River för Göran Kihlström och det var jätteroligt. Det här är ju din första seger som lärling. Hur mycket betyder den? Ja, men det betyder såklart jättemycket. Det är jätteroligt. Väldigt som för alla riktiga jag får. Så här långt i karriären så hade jag sagt att mitt bästa minne inom galoppsporten är allting med hästen Heart of Bruns. Hon betyder ganska mycket och jag har ridit henne i träning nu på senaste året. Längst ut med övertag 4, Heart of Dreams som gör det tillsammans med Malva Bladevå och vinner med längd. Hon är väldigt fin och vi har haft stora framgångar i loppen också. Jag har bland annat ridit mitt första lopp utan viktlättnad på henne och vi kom 3, så det var jätteroligt. Sen så har jag även tagit 2 raka segrar med henne. En dröm som jag har inom galoppsporten är absolut att rida utomlands och se racing utanför Sverige. Jag har varit i England men bara ridit i träning. Men att åka till typ Australien eller USA och kanske rida lopp där hade varit något som jag ser fram emot. Vad är det som är så lockande med utomlandsridning? Galoppsporten är lite större utomlands. Och det är lite hårdare konkurrens och det är snabba hästar. Så att det är något som hade varit väldigt roligt att få uppleva. Galoppsporten betyder absolut väldigt mycket. Det är som en liten bubbla som man lever i. Och det är allting kretsar runt hästarna och kring sporten. Så att det är jätteroligt. Jag fastnade väl för liksom alla många andra. För farten, adrenalinet och spänningen i det hela. Det är väldigt roligt och man har ett väldigt fint band till de flesta hästar.